Ja, då har vi startat. Ja, för en liten stund sedan då. Vackert. Ja, knata ett par timmar. Klockan är 5:15 på morgonen. Det här blir kul. Får uppdatera när jag kommer lite längre fram. En riktigt glad midsommardag och god morgon på er. Första pausen kom upp i 6,5 kilometer, 1 timme och 12 minuter. Så nu har jag suttit, klockan är 7:05. Så jag har suttit 2 minuter, funderar på att börja röra mig igen. Snart är Kungens kurva. 2 timmar, 1 mil. Har varit och bytt strumpor för typ, ja, vad kan det ha varit, 400 meter sedan. Känns bra. Klockan är 2 minuter över 8. Så ska vi försöka hitta lite frukost här längre fram. Så har cirka 3 kilometer kvar till Donken, där min frukost kommer bli. Så då har vi suttit en stund inne på Donken. Så nu är klockan snart 10:30. Och vad tänkte jag säga? Jo, det borde vara ungefär 1 mil till Hedin bil i Södertälje Veda. Så 2 timmar till dit. Då borde klockan vara 12:30. Ja. Och sen därifrån hem borde det väl vara kanske drygt 4 mil då. Ja. Börjar känna lite, eller har känt under fötterna rent sagt. Tjena. Men nej, det känns rätt bra. Nu när man fick vila och ta sig då i nästan. Fortfarande positiv. Några timmar kvar. Jag börjar ju nästan fundera på om det inte skulle gå snabbare att ta motorvägen. Det tar ju tid liksom. Au, mycket. Så, nu har vi knatat i 5 timmar. Enligt klockan är den 11:40 eller 20:12. Som då har jag med andra ord haft 40 minuters paus. Så 5 timmar är bara effektivt. 27 kilometer har vi kommit. Så nu sitter jag utanför Salem kyrka typ, eller vid vägen i en busskur. Och luftar fötter, tänker jag inte filma. Humör 10 av 10 fortfarande. Kroppsmässigt, fötterna börjar ju känna. Jag säger att det är en 7 av 10 kanske. Så vad sa jag, 27. Ja, det är en bit kvar. 43 till då, kilometer. Det borde gå. Hoppas jag. Får se hur det känns i Södertälje. Då har jag gått 4 mil. Och det är väl det längsta tror jag som jag har gjort.
Men nej, dricka lite vatten, dra på sig nya strumpor igen och passa på. Ja, sakta men säkert så närmar vi oss Södertälje. Klockan är nu 12:35. Så att energimässigt börjar dala ner lite. Vi behöver mer vatten. Ben från Stockholm central mot Södertälje. Pausar Moraberg industri. Känns det som. 35 kilometer tror jag att det var. Klockan 13 kanske, 13:15. Kommer och går i vågor hur man mår i fötter och ben. Men efter den här pausen blir det nog bra. Känns som att jag behöver sätta någon skavskydd på lilltån. Vi får se. Sen har jag inte haft något att dricka på en timme. Men jag får väl offra en av sportdryckerna som jag har i väskan. De hade tänkt att använda som nödfall i slutet. Det blir ändå ett stopp på Willys. Yes, nu sitter vi här. Tar en liten vila. Och jag behövde tydligen sätta skavsår på små tårna, höll jag på att säga. Lilltårna. Vi ser hur det går. Resten av vägen. Berättade jag förresten att i starten, typ 15-20 minuter in på promenaden, så vid Hornsvägen, Hornsgatan kanske det heter, så vurpade jag. Så då trodde jag att det skulle vara finito för den här trippen, men det var inte så farligt. Fick lite skrubbis på knät. Och sen har jag väl sträckt någonting i underarmen, känns som. Nu senare. Med lite Voltaren på det när man kommer hem, så är det lugnt. Men nu ska jag ta och ladda upp batterierna några sekunder. Och sen klippa till lite plåster. Och sen är det bara att röra sig vidare. Annars energimässigt, jag börjar känna i benen i och för sig, men energin börjar väl återhämta sig sakta men säkert så fort man sätter sig, så att det är rätt skönt. 4,3 mil. Så då har jag slagit mitt rekord som jag inte kommer ihåg vad det var. Någonstans under 4 mil tror jag. Nu är jag precis vid Södertälje Syd. Så alldeles strax vid Pershagen. Där blir det en paus, kanske sushi eller något liknande för sika. Solen har tittat fram, så det gör det hela lite jobbigare. För det går åt mer vätska, så jag var inne på Willys för en stund sedan och köpte 1,5 liter till. Och en glass. Så det var inte fel. Ganska skuggigt. Kroppsmässigt börjar sakta men säkert dala nu. Nu har jag inte tagit en paus på en stund förutom om man inte räknar med Willys. Men fötterna kommer och går. Ibland så verkar de en hel del och sen återhämtar de sig. Tjena. Fick följeslag av en polare också någon kilometer här, så det var lite kul att svamla lite. Drog vi ner lite på tempot och bara chitchatta. Något seg i huvudet, så jag minns knappt vad jag sagt nu, så att jag uppdaterar efter jag har käkat istället. 46 kilometer klar. 27 kvar. Och det skulle väl ta 5,5 timmar enligt Google Maps.
Klockan är 20 över 4. 20 över 4, ja. Med pauser och så vidare så räknar man väl att borde vara hemma runt kanske 11-12. Fortfarande om det går. Lämnade Pershagen för en kanske 10 minuter sedan. Stannade på en sushi där. Och då verkte fötterna konstant när jag hade tagit av skorna. Men peppar peppar så brukar jag få lite ny energi av att man har suttit. Nämen. Ja, så det är väl paus snart. Har gått 59 200 steg. Så det är också över rekord då, så det är bra. Det känns som att hjärnan börjar pigna till sig nu när man har fått i sig lite käk också. Man känner sig inte lika snurrig. Dock så lyser solen ganska duktigt. Så det går åt en hel del vatten. Nu har jag en lite kvar fram till Järna som kommer om ish 9 kilometer. Jag vill bara shoppa lite på Statoil, ta en kaffe. Så det blir bra. Tjena! Sitter jag utanför Statoil i Järna. Circle K heter det i och för sig. För oss som inte är bakåtsträvare. Har precis blåst om Lilltårna. Klockan är 3 minuter i 6. Och jag har tagit en cabanos, köpt en kaffe och 2 nya Ramlösor. Så jag hoppas att det kommer räcka hem. Det lär märkas. Ja, det bör vara 2 mil kvar, det vill säga 4 timmar till, plus lite pauser. Så jag hoppas att jag är hemma innan 11-12 ungefär i alla fall. Typ. Ja, pigg är i alla fall fortfarande hyfsat. Jag börjar känna lite trött. Alltså jag svamlar. Jag börjar känna energin finns ju fortfarande kvar. Det är fötterna som är värst. Resten av kroppen orkar i alla fall. Men jag uppdaterar vidare lite längre fram. 56 kilometer avklarade. Som ni ser i mitt ansikte så har jag sol på mig. Och det har jag haft sen jag var i Statoil. Klockan är 6:30, så en halvtimme. Så jag gissar på att jag är ganska röd i nacken. Det behöver väl vara ungefär 3 timmar och 40 minuter kvar, va? Plus lite pauser på det. Men 71 600 steg avklarade. Så det känns skönt. Det var resten kvar. Upptäckte ett skönt skavsår på hälen som jag inte har känt av. Men den är omplåstrad och klar. Så ja, det är väl egentligen bara fötterna som har tagit stryk mest. Känns fortfarande helt okej i höfter, lår och smalben och knän, rygg. Och ändå så minns jag när jag gick från Södertälje senast. Det var ju bara 3,5 tror jag mil. Och då kändes det nog fruktansvärt i sätesmusklerna och höfterna. Så att jag är oerhört tacksam över att kroppen är så pass som den är idag. Jag minns inte vad det stod. 6,4 mil har jag gått nu. Klockan är 10 över 8. Ja, typ. Och jag är flåsig. 1 mil kvar. Och jag är helt
Man ser nog inte. Men jag har bränt. Och det gör man. Sjukt. Jag har bränt kroppen. Det är ont överallt. Och då är det bara solen jag pratar om just nu. Men jag tog min sista sportdryck nu för att ta sista pushen. Tror att det kommer vara väldigt, väldigt tufft den här sista milen nu. Jag får inte ens ner farten längre utan det bara stapplar på. Men det börjar fler och fler muskler göra sig påminda att de existerar på denna kropp. Men det kommer och går, så det är skönt. Fortfarande absolut värst. Fötter. Nu har jag boostat lite när det gäller jag tror jag klipper här och typ klipper tillbaka så fort jag kommer på ett namnet. Energin. Så det är skönt. Det ska bli intressant att se hur den här natten kommer kännas samt morgondagen. Men på måndag då är jag pigg och fräsch igen. Gilla tvungen. Strålande. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga för tillfället. Jag går bara gaggar, men Mörka Hölö är passerat. Så nu är det Tullgårdens slott. Och sen är det möbelaffären som kommer här först och främst. Sen Tullgårdens slott. Sen är det miljöåtervinningen Korslöt. Sen är jag i Vagnhärad. Typ. Det ska bli sjukt skönt. Vi får se. Så är det. Nu tror jag till och med att min bror kom. Eller om det är min far. Så det ska bli intressant att se. 6,3 kilometer kvar. Och jag håller på att bli uppäten av mig. Men solen har i alla fall gått i moln. Eller ja, den kommer inte över trädtopparna. Det var min far som var förbi med mer vatten. Dra på trissor vad de vill äta upp med. Ja. Så jag vet inte om det här blir sista uppdateringen. Eller om jag tar en till update i Vagnhärad. Och sen kanske i och för sig hemma. Vi får se. Energimässigt, jag fick en boost av sportdrycken. Så det var skönt. Och vatten. Som min far lämnade. Så det var schysst. Humör. Med tanke på mygg. Hatar mygg. Nej, jag är glad. Jag är snart hemma. Jag kanske inte ser så glad ut längre. Men det har med energin att göra. Så att det blir kul och det ska bli riktigt kul att klippa ihop det här och se hur ansiktet förändrar. Framförallt den här brännan, alltså den är helt galen. Spännande. Ja, jag får vifta myggen 3 kilometer till. Sen börjar man väl komma inåt mot Vagnhärad. Där kanske inte lika mycket peppar. Det här är ju ute på en åker / skog. Ruggigt trött i benen och i underfötterna. Klockan är ju för sig 9:10. Riktigt nice. — 74,1 kilometer. Nu har jag 300 meter kvar hem, en liten grusväg. Och det gör så jäkla ont i kroppen. Mentalt
Fortfarande pigg sen sista sportdrycken samt besök och sjukt mycket stöttning från nära och kära. Ja, men det var vad ska jag säga, spännande. Men det här är nog det absolut jobbigaste jag har gjort någonsin, kan jag lugnt säga. Jag hoppas på att jag kan klippa ihop det här imorgon. Så skickar jag ut lite länkar. 0 till 10 där 10 är högst. Smärta i kropp. 25. Nej, spännande. Nu ska jag bara hem, sätta mig ner ett tag, krypa till duschen tror jag att det blir. Mycket känslor inblandat i det här också. Yes.